Jag använder Scientology varje dag utan att tänka så mycket. Det är sån grej man använder på olika tillstånd. Det är verktyg som man plockar fram de verktyg när man behöver dem. Jag är ärlig person tycker jag idag. Och vill jag hjälpa folk, och förut jag var inte intresserad att hjälpa någon. Och nu jag respekterar folk och jag vill hjälpa folk. Mitt namn är Derek, jag är en Scientologist.